fortfarande. Det är Alex, står här och spelar in hos Masse och Salazar-bröderna till remixen på ortens favoriter. Det kommer bli hype. Fett tunga rappare, fett tunga snubbar, tunga. Jag sa jag var en stjärna långt innan jag var känd. Kände mig hemma överallt, så överallt gick man hem. Men mannen, ta aldrig raden för något skämt. Tack till Alby, Skarpnäcket på 7 och Fruben igen. Alex är power, Alex är vilja. Ja brorsan, tjo, det är Danny, jag är i Redline. Jag ska spela in en låt för Masse, fett tung reggae-låt. Alltså, uff, ni kommer älska den. Ni kommer mörda hela Babylon och systemet och allt ni vet. Framtiden, ja, 2012. Det är mitt år, om jag spår det rätt. Sen vi får se. Om världen går under, challa, så jag i alla fall blivit stor. Håller du inte med, Malcolm? Ja, man. Bästa, vi ska göra en låt tillsammans också. Ja. Den som lever på hoppet kommer dö av svält. Vill man göra något väl så får man göra det själv. Oh yeah, ingen kommer göra det åt dig. Oh, I. Har du det fjöl i påsen, säger de du kan vara tryggt. Ingen idé är dessa dagar att vara kameran sjuk, nej. Okej, vi kör då. Tjo, det här är Malcolm B, live from Redline Studio. Ska spela en låt med Masse till hans mixtape. Det kommer bli mood. Så vi gör. Jag börjar skriva dagen, om hur livet testar mig. Kunderna som mässar mig, om hur lagen stressar mig. Pengarna som flästar mig, fick mig att flippa. För mycket ilska, inget du ville gitta. Men blicket ifrån min penna tog mig bort från atmosfären. Tog mig på en färd och läkte såren i själen. Ville visa världen, sanningen jag är den. Fuck it, jag ska kriga upp mot tronen tills jag bär den. Så en rad med en... Boom! J.O.H. på mikrofonen, Battle MC, fyra fingrar upp, Reefer Crew, Base Mentality Battles, Indianen, Club Krukish, allt det där. Har precis spelat in till Masses nya mixtape. Okej, om du fick välja vem som helst att battla, vem skulle det vara? Jag fick välja vem som helst att battla. Förutom Organism 12 eller när jag ska. Nej, men att battla någon som aldrig skulle kunna tänka sig att battla. Eller gå mot en stand-up-komiker typ. Gå mot Magnus Bettner liksom. Låta han bara stå och roast den hur man vill och så får man bara... lära honom vad rim handlar om liksom. Magnus Bettner, det här är min call out till dig, Magnus. I'm coming for you. Jag tror vi kan fixa det, eller vad säger du så? Jag tror det. Jag tror inte han gillar rappare speciellt mycket. Mm. Ännu bättre. Mm. Jag gillar inte komiker så jävla mycket. Har hälsat svensk rap. En självlärd eldsjäl, tränat mig till bäst här. Ligger så långt före andra rappare får jetlag. Knullar bara brudar lika snygga som min text är. Rakt ur förpackning typ av freshman. Superhjälte mitt på bröstet, borde ha ett S där. Kommer med tekniker inte plockat från någon västvärld. Avancerade formler, folk tror jag är voodoo-präst där. Jag är på min rockstar-skit. Jag kommer slå dig med substantiv. Mina scheman är skickliga. Praktisera konsten, mina mönster är prickfria. Kalla mig ett monster. Du tänkte ingen fara tills du fick en skottskada. Du ligger där med hål i som en minigolfbana. Jag vet det är en risktagning. Min rapp är så fet, det är livsfarligt. Chris Farley.